Ja, nu får jag vara rättvis här då. Den hette så här: Study of the strong stressed vowel sounds in the words entered under letters A to E in the spelling list of Richard Mulcaster's The First Part of the Elementary. Var det rätt uttal? Men det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Ja, men som jag redan har nämnt, du har inte minst kommit med en väldigt fin översättning av Emily Dickinson från bara några år sedan. Två år sedan? Ja. Ja, något som har fått mycket beröm. Jag citerar något i William Olssons recension där. Och den boken innehåller 60 dikter som vi sa. Sen tror jag också att jag ägnat mig åt Samuel Johnson i tiden. Ja, jag Samuel Johnsons enda roman. Ja. Och du har skrivit ett antal artiklar i olika sammanhang och översättning och så. Och vi är mycket glada att ha dig här. Tom Johnson är översatt till en annan engelsk författare som är känd där, men inte här, som heter Ford Madox Ford. Intressant namn. Vi ska inte prata om honom nu. Och vi ska tala om översättningen av Martinsson. Och jag ska ta, jag har fått en handout, en stencil, säger jag, Birgitta, en stencil. Ni ska få två till efterhand, jag vill inte bilda mig med papper. Men det gör att ni kommer att ha tillgång till det här materialet, så jag kommer inte alls att hinna ta upp lika lite som Dorothea och Rita allt vad vi ville säga då, utan då har ni fattat sedan. Men min rubriken för det här anförandet är spretig, och det jag kommer att säga är också spretigt därför att ämnet är så stort. När man börjar studera, som Dorothea sa, Nässlorna, Blomma och andra texter av Martinsson, så drunknar man. De är så djupa, det är så mycket, de är så breda och rena med det andra. Men jag började för länge sedan fundera över ett visst avsnitt i Nässlorna, Blomma, hur i herrans namn har man hanterat det här. Och det var ett avsnitt som Dorothea bidrade när hon talade, nämligen rättstavningsövningen i det här rummet. Och vi kommer till den som punkt 3 här i mitt anförande. Den borde egentligen uppta den största platsen i mitt anförande, men det är inte säkert den kommer att göra det. Men vi får se. Vi börjar med det här som jag har fått av mig nu. Det finns ju, som Åke sa, 15 översättningar av Nässlorna, Blomma. De här är, jag har också tittat på den isländska till 2004, men jag tar inte upp den idag, för isländska är väldigt svårt att begripa även för oss, fast det är ett nordiskt språk. Det här är de språk som jag något sån här kan hantera, som jag har tittat på då i olika aspekter i Nässlorna. Och förlåt Anna, det här dör hela tid. Jag ser att det är många som fäktar efter. Nej, det är många här som inte har sett det. Det var konstigt, jag bad tidigt på varje rad. Så, vi ska se. Här var någon som jag har såg. Där borta sitter en som viftar. Ja, men jag hade inte gått in. Lägger det här på honom? Ja, de ligger där och blir tryckt i på dem. Nej, nu är det slut. Nu börjar det snart upp i ordning på det. Nu har jag ingen mer. Var det klart där? Rättvisa med skipa. Tack. Det är bara det framsidan som ni ser. Den första översättningen är alltså den till engelska. Redan från 1936, vilket är anmärkningsvärt. Därför att svensk litteratur brukar inte engelsmän kasta sig över precis. Jag ska strax tala om varför, eller varför den kom så tidigt på engelska. Och också säga någonting om översättaren kanske. Ni har grundupplysningarna där. Ni vet att boken inleds med en förkortad version av dikten Lyssnare. Den har inte något namn när den står först i boken i nästan här. Den finns inte med i den engelska översättningen. Och sen ser ni den danska kom 37, den norska 41, det är ju mindre anmärkningsvärt. Tyska först 67,
spanska 76 och franska först 78. Men den har kommit två gånger på franska som ni kan se och andra gånger med en något modifierad titel och den ska jag också återkomma till. Om vi går tillbaka till den engelska översättningen så undrade jag mycket över varför kom den så tidigt på engelska. Anledningen har jag hittat så småningom. Det berodde på att en mycket känd litteratör och översättare som heter Erik Mesterton, ett namn som jag hör, han var jämnårig med Mackinson. Han var svensk lektor i London King på 30-talet och sedan på slutet av 40-talet. Och han introducerade mycket svensk litteratur, arbetade aktivt för det. Och det måste vara anledningen till att den kom så tidigt på engelska. Redan året innan, eller två år tidigare, kom Cape Farewell av samma översättare. Och jag var väldigt intresserad av henne när jag höll på med det här jättemycket 04 till Martinsons jubileum. Och forskade då i bakgrunden till det här. Och jag kunde absolut inte hitta någonting om Orford. Och det är väldigt märkligt. För hon har översatt mängder av svensk litteratur. Och också från danska, norska och tyska och franska till engelska. Ända från 30-talet in på 70-talet. Jag har inte hittat ett ord om henne. Jag har kollat i Bonniers arkiv och på alla möjliga ställen. Men jag har inga upplysningar om henne. Jag kan bara tala om, jag har däremot så har jag hittat recensioner i The Times Literary Supplement. Så recenserades översättningen av Mästarna Blomma och även av Cape Farewell. Men i översättningen av, i recensionen av Mästarna Blomma så står det ingenting om översättningen. Och jag går inte in på vad det står i övrigt för det hinner vi inte med idag. Men däremot i recensionen av Cape Farewell som är tre gånger så lång. Mästarna Blomma fick en mycket kort recension i The Times Literary Supplement. Men Cape Farewell fick en ganska lång och där säger recensenten bland annat så här om hur som jag kan hitta det. Jo, Mr. Martinson has been well served by his translator. Jag ser om det är bättre här. Jag ser det bättre här. Mr. Martinson has been well served by his translator Naomi Walford, who has invested her English with the rhythm demanded by imaginative passages, but his rich vocabulary must be his own. It's he who also be there. Så hon nämnde där i alla fall och jag får ett visst beröm. Men i övrigt så är recensionerna, de är delvis uppskattande, särskilt den av Cape Farewell. Det är en annan recensent än den av Nestorna. Nestorna får inget vidare om den, om man säger så. Men det är rätt anmärkningsvärt att den överhuvudtaget recenserades i The Times Literary Supplement på den tiden. Det är inte vad man hade väntat sig. Då ska vi se. Som ni, med en snabb översikt så kan ni se att den engelska och danska versionerna saknar alltså den här inledande diktraderna. Vi ska återkomma till dem senare också. Den norska översättningen till bokmål som jag påpekar inte nynorsk utan bokmål. Och ni ser också att de översättarna till danska och norska har gjort andra Martinsson-verk under den tiden. Och även då den tyska översättaren har gjort annat än detta. Den spanska översättaren som ni ser har ett svenskklingande namn. Och det ska jag också återkomma till. Jag ska visa en bildstats på detta. Hur den spanska såg. Vad det gäller översättarnas förhållande till texten så är det inte vanligt att översättare yttrar sig om sitt arbete. Brita nämnde nyss att Peter Graves hade gjort det om översättningen av Pigor 2002 i Swedish Book Review. Det är ett av de sällsynta fall där en översättare går in
och direkt kommenterar sitt eget arbete. Och det är väldigt tråkigt, för det borde de göra mycket, mycket oftare. Och när det gäller översättaren av Nässlorna blomma, så har jag bara hittat en översättare som har sagt ett enda ljud om sitt arbete med Nässlorna blomma. Jag vill gärna snabböversätta det, och det är nämligen Sigge Bjurström som översatte eller två gånger står för Nässlorna blomma. Han har i den första upplagan skrivit en liten kommentar. Den första delen är bara på en knapp sida, jag ska inte läsa upp det bara. De saker han tar upp, det är lite roligt att se vad den tar upp. Han tar bara upp tre saker nämligen. Och de har alla med, som det som Dorotea och Brita också berörde förut, nämligen sådant som är kulturbundet att göra i texten. Och den första han tar upp är det faktum att det Sverige som beskrivs i Nässlorna blomma har väldigt lite att göra med det som man känner till då på slutet av 70-talet. Och att vara ett sockenbarn, vad det innebär, det förklarar han då här på franska för läsarna. Sedan talar han om trasmattor, vilket är roligt faktiskt. Han talar om att det som mattorna, det är ingalunda några lyxartiklar, utan de består av långa, flerfärgade eller mångfärgade band, remsor, oftast mycket vackra, som vävdes hemma av gamla plagg och så vidare, så han förklarar det. Men det roliga är att när man då i översättningen av trasmattor förekommer många gånger i Nässlorna, i alla fall den 5-6 gånger om jag minns rätt, så översätter han det bara med det enkla ordet för matta. Två gånger bara använder han andra och olika översättningar för det. Och det är ett grepp som också Dorotea och Brita var inne på, nämligen att man förenklar, man för allmänligar ett ord eller en fras så att ja, man undviker knepigheten så att säga, eller omöjligheten rent av i många fall att översätta. Och den tredje punkten jag tar upp är sofforna som Martin sover i. Och jag har ägnat ganska många timmar runt att titta på de här sofforna. Dels i den svenska texten, vad är det för soffor? Och det är både, de kallas för kökssoffa, skänkrumssoffa, dragsoffa. Och Martin sitter på soffor, han ligger i soffor. Och jag hinner inte gå in på detta nu, och det är inte så väsentligt. Men det är alltså den tredje saken som Bjurström tar upp. Och där vill jag, och han översätter det faktiskt med, inte med kanapé, som är det vanliga ordet på franska, allmänna ordet, utan med ban, bänk alltså. Och ban betyder den typ av soffa som är trädgårdssoffa egentligen. Men han har väl tänkt sig då att det är en träsoffa, därför kanske han har valt ordet. Men han skriver då, bänken på vilken den lille pojken sover är i själva verket en kista, fylld med halm och försedd med ett lock som tillåter att den används som bänk på dagen. Och den där då, som vi, många av oss som är lite äldre, vet ju precis vad det är för typ av soffa som menas. Men jag har satt myror i huvudet på den här översättningen, även om andra kan säga, jag hinner inte gå in på just den detaljen nu. Men Bjurström är alltså den enda som kommenterar. Jag kanske kan säga något om honom också faktiskt, för det är lite intressant. Bjurström är också tvåspråkig, svensk fransk. Som namnet säger så är han svensk bakgrund. Hans far var kyrkoherde i Paris, i svenska kyrkan i Paris. Och han växte upp, C.G. Bjurström växte alltså upp i Paris. Men tillbringade en del tid i Sverige när han var 20-25, någonting sådant. Sedan vände han tillbaka, han var född 1919 för övrigt. Återvände han till Frankrike och ägnade sedan resten av sitt liv åt att introducera nordisk litteratur i Frankrike och att översätta från franska, och alla stora franska författare har han översatt. Hans verklista omfattar över 900 titlar. Helt otroligt.
kan vara intressant att känna till. Ja, därifrån tror jag ska gå till titeln, för den har jag ägnat mycket tid åt också. Boken, men om ni kan titta, ha kvar det här pappret framför er. Bokens namn, Nässlorna blomma, har förbryllat mig mycket och jag har undrat och funderat kring detta. Som många av er vet så nämner ju Martinsson redan 1930 att han har en sån här bok på gång. Han har titeln klar, han har inte skrivit den, men han nämner den här boken och han säger att den heter Nässlorna blomma. Han har alltså bestämt detta redan 1930. Men som många av er också vet så var det en annan typ av bok han från början hade tänkt sig. Och den som då kom 1935 var lite annorlunda än den han hade planerat. Men titeln höll han fast vid hela tiden. Och man kan då... jag började fundera på vad den egentligen betyder. Jag hade inte gjort det innan jag tittade på översättningarna. Utan det var faktiskt den engelska titeln och den på franska. De två på franska som fick mig att fundera på vad betyder nässlorna blomma egentligen. Och ni kan ju se på de titlarna så länge så ska vi tala om. För att som översättare så måste man ju vinnlägga sig om att försöka förstå. Vad är det som står där, särskilt i en skönlitterär översättning. Och då är det som både formen och innehållet, betydelsen här som är det viktiga. Det står nässlorna blomma. Bestämd form, ett substantiv plural i bestämd form. Och det kan ju på svenska betyda både bestämda nässlor, ett antal bestämda nässlor. Det kan också vara allmänt, i allmän bemärkelse som man säger i grammatiken. Det kan också betyda nässlor överhuvudtaget. Och det kan betyda nässlan som art också på svenska. Så det är en knepighet till att börja med. Vad är det för nässlor? Vilken form ska det ha i översättning? Sen har vi verbet som för en yngre generation förbryllar, men inte för oss. De flesta av oss ska vi säga det här inne. Det är kanske den förbryllar. Det var i den tiden när boken kom till. Den sedvanliga presensformen i när man hade ett pluralt subjekt, som vi alla vet. Och jag är så gammal att jag kommer ihåg att när jag gick i skolan, folkskolan, så fick jag lära mig att skriva pluralformen i presens. Det var absolut, det skulle man göra. Men under min skoltid så slapp jag det. Plötsligt en dag så behöver man inte längre skriva pluralformerna. Det var på mitten av 40-talet, ska jag tala om. Kanske ni kommer ihåg. Men det är inte någon stor svårighet här. Men det är vad betyder blomma? Vad betyder blomma? Och då är det så att verbet blomma, för de flesta av oss på ytligt betraktat, så betyder det att någonting har blommor. Får blommor, blommar, blomstrar, står i blom. Men ordet är gammalt och det har också andra betydelser. Om ni tittar på danska och norska så är det översatt med blomström. Och vi har ju det verbet också. Och blomma har också den betydelsen blomstra. Att stå i kraftig blom, blomstra, trivas, frodas, må bra och vara kraftfullt. Breda ut sig. Och personligen så tror jag att den betydelsen är väldigt stark här också i den här titeln. Och det grundar jag på att jag har ju studerat nässelställena i nässlorna blomma. Och det är det så att nässlor bara nämns i samband med norda. Och det finns inte ett ord om blommande nässlor. Det sägs ingenstans någonting om att nässlorna står i blom eller blommor. Det står bara att de finns i stora mängder. Ingenting annat. Och att de inte är särskilt. Man får inte någon trevlig konnotation. Men så är det. Och, men det är intressant att första gången det nämns så är det också i början av kapitlet om norda. Och då förekommer det som ett verb. Carla och Martin håller på och blastar rovor.
Och då är blasten så vassa att de liksom nässlar händerna på dem. Han har ett verb, nässla. Och sen då de här substanserna. Jag har också tittat på Martinsson-forskningen och läst om, men de flesta som skriver om Martinsson är ju litteraturvetare och inte lingvister. Och de har inte varit så intresserade av den här titeln. De har fattat den på sitt sätt och inte kommenterat den. Martinsson själv kommenterar aldrig titeln. Det är så vitt jag har kunnat se och vilket jag tycker är lite märkligt, för eftersom han så tidigt hade den klar för sig. Men i det han har skrivit själv så har han inte sagt någonting om varför han har valt den här titeln. Och det tycker jag är intressant också. Det enda jag har funnit, och jag ska se om jag hittar det här. Jag har det någonstans. Jo, det är faktiskt ett brev i den här årsboken som nämndes här nyligen. Så skriver han till Tor Bonnier en gång. När det är samband, han skickar in manuskriptet till 35. Dock vet jag att det finns partier i boken som till fullo uppväger de svåraste nässelpartierna. Men sedan ingenting mer. Men sen skriver han året därpå till Sten Selander, en känd litterär person i Sverige vid den tiden, som ville ha med honom i en antologi om unga författare. Och då skriver han två saker om nässlorna, bara som jag båda tycker är intressanta. Första delen av nässlorna var första steget på den antisentimentala väg jag föresatt mig att gå. Och sedan längre ner, han vill inte vara med i den där antologin, han anser sig vara för ung. Och det var han ju också, han var ju bara 32 år då. Därför låt mig stå på väntplats ännu en tid tills min etiska formulering, inte bara den bildliga, hunnit mogna till blom. Blir det nässelblom? Nå, då var jag sådan. Blir det annan blom? Nå, då var jag återigen av annan grund. Och det tycker jag var lite intressant. Mm. Det har inte direkt bäring på översättningar kanske, men bäring på det jag nu, min egen uppfattning om den här titeln. Om ni då tittar på rubriken har översatt, så har alla utom den engelska och franska då återgivit den svenska titeln. Självklart enligt min uppfattning på samma sätt eller så nära som möjligt på sina språk. Och alltså behållit den här outgrundligheten i titeln, vilket jag tycker att man ska göra. Medan den engelska och den andra franska har tolkat titeln. Vi kan ta den andra franska först, för det är lite enklare. Där har då Bjurström, och det är samma översättare som vid den första utgåvan. Bjurström är mycket gammal, norrländsk i alla fall. Men det finns där i den utgåvan ingen som helst kommentar av Bjurström till förändringen av titeln. Men de har tydligen ansett då att titeln är mångtydig och läst in någonting i den som de inte läst in förut. Och det betyder alltså till och med, eller även, nässlorna blommar. Det kan man ju undra över. Den engelska är betydligt knepigare. Som ni ser så den betyder ju ordagrant blommande nässla eller nässla som blommar. Och då kan man ju undra vad vår eller förlaget, det kanske jag också ska nämna. För det är nämligen så här att översättaren har väldigt sällan någonting att säga till om titeln på en roman till exempel. I alla fall är det så i Sverige att förlagen kör över översättarna oftast vad det gäller titeln. Så jag vet inte om det är Wolfgang eller förlaget som har valt den här titeln. Men den är ju avvikande och det kan man ju fundera på, vad har man då tänkt sig? Förmodligen har man tänkt sig att huvudpersonen är den här nässlan, skulle jag tro, när man har valt en sån här översättning. Men jag tycker att jag tycker inte om det. För att man tappar ju bort, man har tolkat åt läsaren vad det här betyder.
och inte lämnat öppet. Och det blir jag lite kritisk emot. Ja, det kan räcka så där kanske med den här översikten. Sen ska vi gå till det här utelämnade den här utelämnade lilla vittnen. Varsågod. Jag ber fördela dem här. Jag kan lämna dem bakåt. Jag fick inget. Ja, då kanske jag förlåt mig. Nu är vi bort och bussar den här. Då ska jag göra det medan vi förlorar. Jag visste ju inte att alla, Johnny, att alla de här översättningarna skulle ligga i det här rummet. Jag har tagit kopi. Nej, det är inte så. Det där är den första utgåvan på spanska som ni nu har på överheden här. Med en berömt blickande liten pojke med den här röda kockluvan och några manspersoner i bakgrunden. Apropå översättning, för att jag menar hur man presenterar en bok är ju också en översättning. Och ni kunde se där borta hur andra illustrationer ser ut. Jag tyckte det här var intressant. Själv har jag den andra upplagan på spanska och den pocketutgåva. Den finns också där såg jag och den ser ut så här. Varför blir de olika? Fast de blir så här. Här kan ni se. Hur den andra ser ut. Där sitter Martin alldeles för prydligt klädd, eller hur? Bakom så står förmodligen folket på Vines och ni kan se Hanna. Jag tittar här på Hanna. Hennes, hon ser ut som drottning Silvia på Petterjuni på huvudet. Och hennes randiga förklä. Och hennes fina klänningar. Och de fina husen och här sitter Martin finklädd och välkammad och ljusblond och blåögd. Och förmodligen är det här, jag vet inte, jag kan inte riktigt kunna utröna om det här ska föreställa nässlor där omkring. Men kanske gör det det, jag vet inte. Men det var ju inte på Vines nässlorna blommande så att säga. Och sen en översättning till, höll jag det här. En översättning som jag kommer att beröra lite grann sedan om vi hinner. Det är inte säkert vi hinner. Det är så här att det finns en översättning på svenska också. Nämligen förlaget Lättläst, eller förlaget har givit ut två upplagor av Nässlorna blomma. Vi ska titta på en sån text sedan. Så här såg den första utgåvan nu från 1992. Då heter boken Martin. Och ni ser att det heter en lättläst berättelse om nässlorna blomma och vägen ut av Harry Martinsson. Det är en bearbetning av en kvinna som heter Rut Busk Jonsson. Och vi ska titta lite på den sen. Men så här presenteras då den boken. Okay. Då kan vi ta och titta på lyssnare för när man har fått den. Ska se om jag hittar något eget papper. Närmare på dem. Men ni har alla där och
originalet, som jag har skrivit under lite kryptiskt, ni kanske undrar över det. Mottot, anfangdikten, epigrafen till Nässlorna blomma, och vad den består av, ett antal rader ur den längre dikten Lyssnare. De här orden, hur man betecknar en sån här dikt eller några rader som står först på ett försättsblad eller någonting sådant i en bok, vet jag inte riktigt. När jag skrev den där artikeln 04 i Swedish Book Review så bråkade jag lite med redaktören. Den artikeln var ju på engelska, men ändå, jag hade skrivit motter på engelska i min första version av den artikeln. Jag kom fram till att det är vad det kallas på svenska. Men jag tycker att det är ett ord som stör mig även på svenska i ett sånt här sammanhang. Jag var inte glad över det. Och jag hade också kommit fram till att så kunde man också säga på engelska. Men Sarah Death, som den stackars redaktören på Swedish Book Review heter, hon sa att det gick inte att säga det på engelska. Och då föreslog jag sedan ordet epigraph på engelska, och det är neutralt och går att använda på engelska, och det är det som jag som epigraph här. Det är däremot synnerligen ovanligt på svenska, men jag tycker det är ett bra ord, för det är neutralt. Det säger ingenting så att säga om karaktären på de här raderna som kan stå först i en bok. Det kallas också av Ulvenstam i hans Martinsson-bok, så kallar han det för anfangdikt, med ett tyst ord där i början. Det är därför jag tog alla tre orden, för man vet inte riktigt vad man ska kalla det här för. Okej, ni har dem där och vi kan vända, så har ni, ser ni också att jag har en översättning, en prosöversättning som har med i Swedish Book Review 04. Den är alltså inte lyrisk som de andra som finns här. Sen har ni hela dikten längst ner på andra sidan, och det överlämnar åt er att studera det här i tillfället. Jag kan också nämna att hela dikten Lyssnare finns i två versioner översatta som jag känner till andra språk, det är nämligen bara till engelska. Den ena är av Robin Fulton och den andra är av Lars Nordström. Och för de som är intresserade så har jag extra för det. Jag delar inte ut det, då kan ni bara av er om ni vill titta på dem. Jag tror vi lämnar den där, för att det är viktigare att vi hinner med lite om kedjuret. Och det är två sidor. Det är kapitel på drygt två sidor som börjar med vana när halva naturen barn sa. Och så vidare. Och där det är... Har ni fått fel? Det är en baksida. Är det baksida? Är det två blad vi ska ha? Nej, nej. Det är samma baksida på en dag. Ja. Och vi har alltsammans här, och för att snabba på så sammanfattningsvis så är det så att översättarna har löst det här på olika sätt,
Och det har ju naturligtvis att göra med vilket språk de översätter till. Och vi kan väl, om vi går till danska och norska först, som man tycker då skulle ha det enklaste jobbet så att säga, så förefaller det, så är det så att det har det varit för norrmannen. Därför att det finns ett kedjud i norskan. Och det kan stavas med TJ och med KJ och med K som på svenska. Men oftast med TJ och KJ. Så han har kunnat använda så att säga, diktamen. Vi kanske förresten kanske ska läsa diktamen och så lägga på den på den här. Ni har allsammans fram för er. Men den lyder då stavningen av kedjudet. Det vackra kället där borta, där tjuren går tjudrad och hunden tjuter vid grinden, har ett tjusande läge i den vackra kärnan. Stället ägs av den tjocka karl med hörkyngan i handen. Han bränner kära och förtjänar därav mer än en tjuvskytt som skjuter kedrar i tjåkas. Här känner vi igen. Martinsons, eller diktamen här, är inte särskilt varierad. Kedjuret kan stavas på både med KJ och K också på svenska, men det har han inte fått med här. Däremot så kommer det i tredje stycket här, där i fortsättningen, det är inte diktat, men det är ett referat av hur Martin funderar och känner sig och tänker när han sitter där. Och där får vi ju in kedjuret stavat också med K, dock inte med KJ, det har inte kommit med här. I andra stycket så också citat att Martin är konung över kedjudet och prins av ängljudet de gånger det är rättstavningsövningar i skolan. Och han verkligen har det roligt och trevligt och som ni alla känner till. Men Martin har nog glömt exempel med ängljudet. Det finns inte mer än ett enda ord här där ängljudet kommer fram. Men gå tillbaka då till den norska och danska, så ängljudet finns ju inte heller med, men i danskan så är allt som jag har skrivit här med kedjudet överhoppat. Och det beror ju naturligtvis på att det inte finns något kedjud i danskan. De har ju inte kedjud och skedjud på samma sätt som vi har, utan det är kvar allmänna formuleringar. Och det är ju så man måste lösa det i ett sådant här fall. Så de här ljuden blir då till fede, skörmer, lyder, han fäster till papper och så vidare. Och den bokstavspöbel jag läser på svenska nu som vältrar sig i gruset och ingenting annat. Låter engelskan vara så länge och vi kan vända. Dorothea nämnde den tyska förut. Här har ni den utskriven alltihopa. Och då har ju den översättaren valt att använda ljud och lösningar, stavningar som är besvärliga på tyska. Och det gäller då F och B-ljuden framförallt här. Och också I, det står i, ni ser i tredje stycket kan ni se, så står det där Martin Herrsch als König über den F-laut und des Prinz von I-laut. Det är två ljud här då som används. Och det står att, citerat där, angesicht der fetten prächtigen Fs, Bs och så vidare, alltihopa. Mycket specificerat och ingående som ni ser. Och jag har lagt med en översättning till svenska också för de som inte är så hemmastadda på tyska. Vi kan ta den franska sedan. De har också då använt en gjort en diktamen som gäller franska svårigheter, nämligen stavningen av å, ljudet å på franska. Om ni ser på exemplen, jag kan snabbt läsa det, så hör ni massor med olika stavningar av å-ljudet i franska. Un beau château se dresse en haut de la côte.
dan dan klo un toro et attaché à un poteau un garçon portant un seau franchi d'un seau de ruisseau. Il est bien sot de traverser la rivière pour chercher de l'eau. On finira le Men sedan så ser vi lite längre ner att de har ju hoppat över det där om kedjehjulet självklart då. Och sedan allmänna ordalag vad det gäller de övriga sakerna där. Han är inte kung av några ljud utan han härskar över rättstavningen och orden som han döljer specificeras inte utan det är vackert skrivna ord, snyggt skrivna ord och kedjehjulspöven blir rättstavningspöven som väntar sig på det där. Och sen har vi den engelska som har också använt den här metoden att hitta engelska knepigheter. Och då kan jag tala om att de fall som Wolford har valt här är väl valda därför att det är sådana ljud. Stavningarna utav två. Ja, ska jag säga, hon är inte konsekvent här, för i det första fallet så har hon många exempel då på hur ljudet i, alltså det långa i kan stavas, alltså ungefär i på svenska, det heter inte så på engelska, i, detta långa i, hur man kan stava det på engelska. Och det kan man göra på 7-8 olika sätt, hon har med 4 här, som exemplen då, leans, screen, green, leaves, green och så vidare. Och sedan har de det som man kallar, om ni går ner till det tredje stycket så ser ni vilka ljud hon anser att hon har med här. Martin is king of the E sounds and prince of the, hur man nu ska uttala det, sounds. Och hon är översättare och inte lingvist så hon rör ihop begreppen här ganska ordentligt för det finns ingenting som heter det GH-ljuden på engelska och E-sound, hon är inte konsekvent där utan hon rör ihop stavning och ljud och det är väldigt lätt att göra när det gäller engelska och en del andra språk också, även svenska för övrigt. Men hon har alltså tillämpat detta och sedan också vad det gäller då samma delar på slutet här är hon också allmän som de andra är. Och vad det gäller de här geoljuden så om vi tittar på raden, jag kan läsa första stycket under engelska, kan jag läsa det för er så ser ni vilka det är och så kan ni se att just orden som stavas med gh har, det finns bara om man nu ska tänka sig ett uttal för kombinationen GH så finns det bara 2. Nämligen att det inte motsvarar något ljud alls och i några ord med F. Alltså. After plowing the peasant leans against a screen of green leaves and does not breathe though he has a cup. The cup, sorry. He has beans in his sieve to eat with his tough meat and receives with pleasure and relief the beams of the sun through the boughs. Det här. Och sen har vi den spanska som är väldigt intressant på nästa sida. Om ni minns så är förmodligen översättaren svensk-spansk. Och hon har alltså gjort så, den enda som har gjort så. Hon har översatt det här stycket. Alltså diktamen till spanska. Och så har hon fotnoter till. Så efter det första då diktamen så har hon en fotnot som säger övning på svenska ord som innehåller bokstäverna TV. Men på spanska blir det ju någonting helt annat. För det är ju en rakt av översättning. Men det är ju väldigt bra att de har den här fotnoten och talar om hur det förhåller sig. Och sedan har hon en fotnot till längre ner som jag inte har tagit med här nu där hon förklarar någonting annat då om det här förhåller sig. Men jag har då översatt hennes spanska tillbaka till svenska som ni kan se där. Så väldigt mycket är ju likadant då i hennes översättning men några modifikationer har hon gjort här på den. Men det är ett intressant grepp som få skulle komma på tror jag. Det har de ju inte gjort heller utan det är bara hon som har gjort.
Och så här ska vi titta på, när vi ska titta på en hemsida här. Och det värsta när man har många papper att de försvinner. Borta, men den var här alldeles nyss. Den är här redan. Den ska jag läsa för. Jag hittar den på svenska nu bara till den. Jag hittar den för att läsa därifrån. Jag får nog ställa mig och läsa här. Jag hittar den inte om jag kan se. Men jag får läsa sådär. Så jag väger den här. Det är ju den här förlaget lättläst. Lättlästa förlagets översättning av detta. Och jag har markerat några ord här. Det beror på att det här är andra upplagan. Och man ändrade lite från den första upplagan från 92. Det här är andra upplagan från 04. Och då står det så här. Skollärare Stav står framför barnen och ser vänligt på dem. Han rättar till glasögonen, snyter sig och sätter sig ner. Nu ska det bli rättskrivning. Jag vill bara tillägga att radindelningen och så är precis som den i boken som jag har gjort här. Och så fortsätter vi så här. Martin ser sig omkring. Rättskrivning är hans hemliga njutning. Han ser hur de flesta barnen tuggar på pennorna och grubblar och har svårt. För Martin är det en salig timma. Han slipper mocka åt korna, han slipper arbeta. Det är ju bara att sitta här och skriva rätt. Och det är ju ingen konst. Välsignade skola. Hela timmen känner han sig som en kung. Pennan är hans spira. Han är kung över bokstäver och ord. Ja, det finns ingenting som är svårt. Allt kan han. Martin visar den rätta stavningen för sin bänkkamrat. Till tack får han en bit choklad. De hjälper varandra. På rasten efter rättskrivningen brukar Martin få stryk av kamraterna. Men idag får han hjälpa bänkkamraten. Och det som är understruket här kan tala om att, som han nämnts tidigare här, man blir aldrig färdig med en översättning. Man kan utveckla det och säga att man aldrig färdig med en text. Och man har fått lov att hålla på och hålla på. Och här har man då från den första upplagan ändrat, så där stod det först då skolläraren Stav. Och sen har svårt, stod det här, då stod det i den första upplagan våndas. Han slipper måka åt korna, stod det först. Måka, en dialektal form av mocka. Och istället för kung så stod det konung. Och anledningen till det här och anledningen till hela utgåvan är ju att den här riktar sig till människor som har olika former av läshandikapp. Som ni kanske vet. Det kan vara synfel, det kan vara andra saker, det kan vara förståndsmässigt och så vidare. Men vi talade om karaktären av översättningen för Dorotea Bruta gjorde det också. Och det här är ju en form av översättning som många kommer i kontakt med. Och ni själva kanske har gjort på andra språk. Ni kanske har kommit i kontakt med böcker som kallas för Easy Readers. Det är också översättningar. Och det tycker jag att man ska tänka på. Och här som ni ser så är det väldigt mycket som saknas i Martinssons språk. Här finns mer innehållet, men formen, var det den? Och frågan är då, dyker det här, har det någon funktion? Och svaret blir, ja tycker jag. För de som en första kontakt med ett verk, och vi har tror jag alla också i vår barndom och ungdom kommit i kontakt med sådana här typer av texter som vi ändå har haft glädje av och som har introducerat oss till litteratur på ett sätt. Och jag måste sluta nu, men jag ska sluta med att citera Mästerton.
eller för rättare sagt den som har skrivit om Mästersson i en i sammanhang. Det finns något som heter Svensk översättarlexikon, och det är online-lexikon som är arbete, work in process, om alla svenska översättare från urminnes tider till ganska nyligen. I alla fall där behandlas Mästersson, och den som har skrivit om honom är Sverker Göransson. Och han slutar sin framställning med de här raderna, och det här tycker jag illustrerar den här texten väldigt bra. Diktaren var för honom den som fäller träden i konventionernas skogar, som Gunnar Ekelöf har uttryckt det. Den betydande dikten innebär en appell till läsaren att förändra sitt liv. Även om en översättning praktiskt taget aldrig kan mäta sig med originalet, kan den enligt Erik Mästerssons mening hjälpa läsaren att närma sig detta, och kan därför också förmedla något av den ursprungliga textens kraft. Och det kan ju även en sån här. Och jag vill säga också, precis som jag tror Britta som sa, att samtliga de här översättningarna, jag har ju inte kunnat studera alla i detalj, ännu ett enormt tidskrävande arbete. Men trots att det här var naturligtvis min saker som är mindre bra, så tycker jag att de på det hela taget, att de är bra och givande översättningar. Och man också med tanke på exempel de första då, som gjordes på 30-talet, så det är viktigt att ta i åtanke också översättares arbetsvillkor. Vad man hade för förutsättningar när de här översättningarna gjordes. Om man jämför med idag så hade varit svårigheterna och vändet mycket större. Idag är det mycket lättare att vara översättare på grund av internet, vill jag påpeka. Det är snabbare, man får tillgång till kunskap på ett helt annat sätt än det var förr. Någon på 30-talet hade inte den hjälpen, så man får lov att beundra många av dem, tycker jag.